gott drag. Ja, jajamän, upp till nättaket via en backhand och Gustav Jansson är upp på läktaren och köper korv. Han lägger där under Hedlund och det är ledning för Fagerhult. Ja då, det är mål. Emil Johansson gör det där kallt. Han är lika säker som Sjögren. Han sätter upp den i krysset precis som Sjögren gjorde. På samma ställe i alla fall. Presenterar sig i målprotokollet, den poängbäste tvåan i poängligan. Linus Malmström som avancerar mot Larsson. Vem går vinnande ur den här duellen? Ja, det gör Malmström och då har vi 5-5 efter 10:56 på matchklockan. Hittar och så lägger han upp den, han är två mot sju till Leander och sätter hemmalaget igen. Nilsson som inte gjorde mål i förra mötet. Sitt första mål var i mötena mot Fagerhult och gör det också. Sitt sjunde för säsongen och tar ledningen 0-1 efter 10-15 in i den första perioden. Kalle Benning. Som ska stänga igen butiken. Karlström i mål. Vi har 9-60 Falun när Alexander Karlström gör sitt andra mål för den här matchen. Lite high fives från Falunlägret och Brunnen. Sparsjötegner hinner inte över. Gidsk är så säker i strafflägena. Över. Går backhand, forehand, över till backhand, lyfter han in. Weissbach skjuter i mål. Ja, kyligt lägger den under armen. En.
Ja, då ringar han ute på en riktig läcker bil. Oj, vad snygg. Sätter press på Norrsjölägret. Det kommer ett mål här i straffavgörandet. Och så sätter han dit den. Ja, det spelar ingen roll att man slänger in den erkänt duktiga straffmålvakten Mike Trollet. Straffmål tillbaka. Han gör sin tredje. Han kvitterar till 4 lika. Patrik Nordgren. Avgöra det hela. Där kan det göra. Och så knyter han även och kan konstatera att bonuspoängen går. Och vinner Stridliga, det är Rögren som till slut då när han kommer till avslut gör. Bäckan in och ytterst viktig reducering efter 17-10 för Tobias Selle med sitt tredje för matchen. Tar ut Wettersson och gör det där mycket, mycket elegant och då är det